All fosterdiagnostik är frivillig. Det är du som är gravid som bestämmer om du vill ta emot information om fosterdiagnostik eller inte. Det är du som väljer om du vill göra fosterdiagnostik eller avstå. Om du väljer att göra fosterdiagnostik är det din vårdgivare som kan berätta vilka alternativ som finns för just dig. Ultraljud används under graviditeten för att undersöka hur fostret växer och utvecklas. Ultraljud använder ljudvågor som reflekteras mot fostret för att skapa en bild. Under graviditetens första 3 månader kan man inte se så många detaljer hos fostret eftersom det är så litet och inte så utvecklat. Men man kan upptäcka vissa strukturella avvikelser. Man kan göra ultraljud tidigt i graviditeten för att beräkna förlossningsdatum eller se om det är en tvillinggraviditet. Mellan graviditetsvecka 11 och 14 kan ett ultraljud utföras för att mäta nackuppklarning. Nackuppklarning är en vätskefylld spalt under huden i fostrets nacke. Mätningen används som del i en sannolikhetsbedömning för Downs syndrom och vissa andra kromosomavvikelser. I kombination med ett blodprov på den gravida så kallas denna undersökning KUB. De flesta gravida gör ett ultraljud runt graviditetsvecka 17-20. Många ser fram emot detta som ett tillfälle att få se fostret på bild, men undersökningen ger mycket mer information än så. Fostret undersöks från topp till tå för att se om det finns tecken på fosterskador eller kromosomavvikelser. Det är viktigt att veta att ultraljud inte kan upptäcka eller utesluta alla fosterskador eller kromosomavvikelser. De allra flesta får ett normalt resultat vid ultraljudet, men ibland kan resultatet bli oroande. Om du vet lite mer om vad som undersöks är du bättre förberedd. Avvikande fynd vid ultraljud kan delas in i 2 kategorier. 1. Fosterskador. 2. Ultraljudsmarkörer. Fosterskador kan vara olika allvarliga, från små och behandlingsbara till svåra och livshotande. Några exempel på fosterskador är hjärtfel, läpp, käk och gomspalt, vridfot, ryggmärgsbråck eller extra fingrar eller tår. En ultraljudsmarkör är ett ultraljudsfynd som kan innebära en ökad sannolikhet för vissa kromosomavvikelser. Men fyndet i sig ger inga hälsoproblem. Oftast är en ultraljudsmarkör bara variationer av normal utveckling. Om en fosterskada ses på ultraljudet kan man få träffa en läkare för att få reda på mer och planera nästa steg. Om man till exempel ser ett hjärtfel vid ultraljudet kan man få träffa en läkare som är specialist på hjärtsjukdomar hos barn för att diskutera fyndet och planera för ditt barns födelse. Vissa fosterskador och ultraljudsmarkörer kan tyda på en ökad sannolikhet för vissa kromosomavvikelser. I så fall bör du erbjudas genetisk vägledning och eventuellt ytterligare tester, till exempel fostervattensprov eller moderkaksprov, för att kunna veta säkert om fostret har kromosomavvikelsen eller inte. Kom ihåg att all fosterdiagnostik är frivillig. Det finns inga kända risker för dig eller fostret när ultraljud utförs på rätt sätt. Ultraljud bör bara göras av medicinska skäl och av utbildad personal. Beslut om ultraljud i graviditeten bör göras i samråd med din barnmorska eller läkare. Se gärna vår film Fosterdiagnostik. Hur gör du ditt val? För mer information.